Stearinoljetkittet. Jag knådar upp kittet. Det blir så med kittets lagring att lite olja flyter upp. Det är torrare i botten och det är efter lång tids lagring lite våtare i toppen. Och då tömmer jag ut hela portionen på bordet. Det ser förskräckligt kladdigt ut. Men bara lugn. Knåda det precis som bulldegen. Inte med fingrarna in i utan med handloven och pressa det sakta. För det som tillverkas och lagerhålls i de här 2 kilos förpackningarna, det är just portioner för att man ska kunna ta upp allt på bordet. Det ser väldigt kladdigt ut men oljan försvinner in och därefter så är det någon slags medium shit. Men nu är det jag som bestämmer och min hand och det här varma sommarvädret eller den kalla höstdagen som påverkar kittet. Värme mjuknar och kyla hårdnar kittet. Och när jag är nöjd så kan jag då göra ett litet prov om egenskaperna är som jag önskar. Och då ska ju kittet i detta läget vara så att det är formstabilt. Så det ligger stilla i kittfalsen. Och det ska vara klibbigt så att det är en vidhäftning direkt så. Det här är jätteviktigt för fästet mot glaset. Att då både ha ett kitt som är formstabilt men ändå så mjukt och följsamt att det är klibbigt där men att det inte fastnar i min kittkniv. Det är ju egenskaper som går rakt emot varandra. Och det är så små mängder det handlar om. Att en nypa pulver eller att den bara ligger en liten stund på ett papper så sugs överskottsoljan ut. Och jag ger mig inte förrän jag är nöjd. För att åstadkomma detta så gör vi samma modell som betongblandningen. Där man har flera fraktioner av sten och sand som samsas för att hjälpa varandra. Här är alltså 3 olika slags kritor i detta kittet. Både stora korn och lite små korn och lite mjuka korn och det är sugande och icke-sugande. Just för att betongvägen får till de här egenskaperna. När jag då har knådat upp det här så kan den klumpen ligga där en vecka på bordet utan att det blir skinn och torra knutor. Och om jag någon gång emellanåt, när jag kommer ihåg att passera glasmästeriet, knåda runt, så kan det ligga i ytterligare en vecka. Om jag nu skulle tycka att det här kittet, det känns en varm sommardag, det är lite för mjukt. Då kan jag använda ett torrt pulver. Kanske pimpstensmjöl eller krita och knåda i. Det här är väldigt likt bullbaket. Jag lastar kittkniven och så kommer jag till att skava av kittet med stålkanten mot träkanten så det ska hänga som lavinfara på fjället. Och så driver jag gör det sakta så ni ser hur jag skaver av. Och då använder jag min kittkniv som egentligen är en stålspackel. Men den är böjlig på det viset. Den är tunnare och tunnare ju längre ut den kommer. För att jag ska kunna lägga an med lite tryck mot träkanten och glaset och dra av. Och kittet som då är för mycket, det rullar före och trycker sig ner i kanten emellan glaset och träet. Och fyller ut så att jag inte får några luftbubblor. När jag nu drar sakta så ser du hur det skär av fint emot glaset och träkanten. Och när jag kommer hit till hörnan så reser jag armbågen upp och går ut.
Andra kittor som är mer likt barnens modellera kan ju vara så att man kan skära av kittet, man kan skrapa av kittet, men inte med detta som är så klibbigt. Då måste jag komma ner flack vinkel så här med kittkniven för att dra av. Där blir små tumavtryck i kittet. Man greppar om det och hänger på det och aj, det blev en skada. Eller det blev inte riktigt så fint som jag tyckte att jag ville ha det. Oj, där blev en skada. Och där blev en till. Då reparerar jag den och jag kan hålla på med detta hur många gånger som helst ända till jag är nöjd med slutresultatet. Och där går jag ut diagonalt så har jag ett litet fint veck. Det var ju samma pulver som jag hade för att torka upp kittet lite. Jag föredrar pimpstensmjölet jämfört med kritan som också är användbar. Men kritan har inte riktigt så skarpa korn som pimpstensmjölet har. Det här penslar jag då på. Och allt som nu har blivit sådana feta linoljetafsar till exempel, de försvinner hokus pokus. Och då blir det ingen fönsterputsning efteråt. Då är det inte så många olika material jag behöver, utan det är shellack som spärrgrund, det är kittet och det är pimpstensmjöl. Och därefter så är det klart för målning omedelbart. Så att det här är ett alternativ till alla moderna fogmassor och kittor. Plus att jag kan använda det här på ett helt annat sätt också, som är svårt att göra med silikon och liknande. Och det är det vi kallar för kittvälling.